5, 4, 3, 2, 1. Kör! Kör vänster 2, nyper 50. Och vänster 4, 100. Vänster 4, höger 2, minus 50. Höger 5, i vänster 4, minus 50. Det är höger 2, omgående vänster 1 i vägskäl 30. Det är bra, kom igen. Höger 2 och vänster 2 runt hus. Smalt 50. Krönhål i vänster 100. Vänster 2 i vägskäl 50. Bra, kom igen. Höger 4 150. Vänster 2 över krön 30. Höger 5, omgående vänster 4, 150. Höger 5 över krön, nyper minus 100.